Hej och välkommen tillbaka till Globalist TV. Det är tidig morgon och spontan video. Det är nämligen så att jag måste få ventilera mig lite grann för att det är lite intressant det här. Jag har sett en av mina favoritfilmer, Rockstar från 2001 med Mark Wahlberg. Han spelar en kille som vill bli rockstjärna och han hamnar till sist i det band som han älskar. Och det är en bra film liksom. Men så hittar man saker i filmen som är liksom Illuminati. Och vi ska kolla på ett klipp här som tydligt visar. Let me explain. Come here. Listen. Our fans, right? Our loyal. En av bandmedlemmarna har alltså en Illuminati-tröja och just den här Illuminati-loggan är en del av dollarsedeln. Och det kan man ju liksom tänka, den enklaste förklaringen är att den här bandmedlemmen kanske illustrerar att han vill tjäna pengar för att han är rockstjärna. Men konspirationsteoretiskt så skulle det här vara liksom ett dåligt budskap i filmen, och de är bra på att lägga fram sådana dåliga budskap i filmen, och det tror jag mer på än det första jag sa. Sen kan man ju liksom tänka, ja, det var ju lättvindigt sagt. Ja, jag hittade ett mönster. Warner Bros Productions, bolaget Frimöri. Det här är första gången George Clooney är executive producer och han är frimurare. Det är alltså han som är den sista som avgör innan de producerar filmen. Rätta mig om jag har fel angående det. Men så är det. Jag tycker det är lite roligt. Men sjukt. Men roligt. Men sjukt. Jag tänkte jag skulle prata lite, för att man kan ju undra lite, så jag som är hårdrockare, hur jag ställer mig till satanism och sånt där. För mig, alltså när jag var i tonåren, när man hakar på folk i kretsar som höll på och lyssnade på hårdrock och sådär, så var man ju skittuff med black metal och satan och allt möjligt. Det där är ingenting som tilltalar mig alls idag. Jag är mer inne på viking folk metal och med det här folkliga, med folkliga instrument som flöjt och mundika dragspel eller vad det nu kan vara. Jag är mer inne för att ha en god häftig känsla eller må bra, lyssna, jag blir glad eller så här. Jag kan lyssna på mörk black metal också, men inte för att koppla det till satanism, utan det är en stämning liksom som jag kan må bra av ibland. Jag tar inte till mig så mycket av satans budskapet. Jag är liksom neutral i den delen. Det är liksom ganska skönt att ha det så. Jag kan sjunga 666 the number of the beast, men det tilltalar mig inte liksom till den vägen att bli 666 the number of the beast. Jag tycker att det, ja, det hör till på något sätt. Det kan ju verka lite dubbelt för den som, jag har ju fått vänner nu som är lite mer andliga och sådär, så då kanske de undrar vad jag håller på med. Och sådär, så jag tycker andliga i samband med det här uppvaknandet, det var en helt en agenda. Nej, men ta till exempel Ole Damegård och liksom det här med peace och sådär, Mikael och Danny Wake Up Glow med andligt och sådär. Jag vill vara mig själv, och jag är inte mig själv om man ska hålla på med mörker och sådär, utan jag vill ha ljus och trevligt och så. Men musiken kan jag lyssna på ändå, det är ingenting som jag sprider för att sprida mörker, utan det är för att jag trivs i soundet. Sen såg jag, i samband med att jag höll på och tittade på det här med frimureriet här, så hittade jag Nicolas Cage medverkan i National Treasure, och på den posten så ser man Illuminati ögat, och jag tror att filmen handlar om det, och Nicolas Cage är också frimurare.
Så det är intressant hur man har valt att ta in det så. Och det är 100 år sedan jag såg den filmen, så den handlar säkert om lite sånt, att de är på jakt efter något och så är det hemligt och så. Så jag funderar på om jag ska titta på den. Antingen jag eller jag och Per, och så kan vi prata om det sen. I nästa video. Eller en kommande video ska jag säga. One, two, peace!